Och mitt hjärtas fröjd och eviga längtan. Varsågod, ett glas vin. Ja, jag ska bara pudra näsan. Okej, jag ska sakna dig. Hej, mitt hjärtas fröjd och eviga längtan. Jag saknar dig redan. Oj då, alltså skulle man kunna någon stund privat? Åh, mitt hjärtas fröjd och eviga längtan. Din mat luktar så gott. Jag tar ut soporna så länge. Ja!